8 favorit BT i rygg på ledaren. Full fart nu på 15. Jarl av Solnäs ut i tredje spår med sig Daydream Rapida. Med i spåren också Ojo Holland som trea i tredje spår. Skinnar i den sista svängen allt jämt. En pigg nummer 1, Panic Launcher. 500 meter kvar till mållinjen. Får då över sig nummer 15, Jarl av Solnäs. Med som tvåa i tredje spår, nummer 10, Daydream Rapida som trea i tredje spår. Följer Ojo Holland nummer 14. Men när vi har dem här i mitten av den sista svängen så leder allt jämt 1, Panic Launcher. Som allt jämt är löpsugen. Det börjar kanske ta emot lite nu. 8 favorit BT letar fritt också. Full fart i tredje spår på 10, Daydream Rapida. Kommer in på upploppet, 1 Panic Launcher leder, men här kommer Daydream Rapida, där kommer 15 Jarl av Solnäs, 3 hästar så gott som sida vid sida inne på upploppet. Invändigt har vi nummer 1, utvändigt nummer 15, men snabbast det går nummer 10, Daydream Rapida. Långt ut så sputtar också nummer 11 KA och Lila hastigt, Krebas vinner 10, Daydream Rapida. Ja, det är inte varje dag man får se en segergest lunchtrav i Kalmar. Nej, det är eftermiddag. Jag såg min mamma, hon är inte så ofta i Sverige, så jag såg att hon var glad, så då blev jag ännu gladare. Du, vad kan du berätta om loppet idag? Ja, han kändes jättefin och sen kände jag väl att Peter skulle gå ut ner om jag skulle stöta. Så det kändes att han fick en bra lopp. Ja, tredje spår såklart sitter varm i rygg, så han kändes jättefin och han gjorde det på väldigt bra sätt. Det var skönt att han sprang ut i ledningen 2 gånger på vägen till 5, så det kändes bra att köra backifrån idag. Och det löser sig hela vägen. Du var inne på det, det har varit V75 tidigare. Hur går tankarna just nu? Ja, det är en ny bronsdivision, en ny klass, men så bra han är och hur bra han, ja, det, han är säkert, han kommer att dyka det på bronsdivision absolut också. Stort grattis Hans! Tack så mycket! Ett. Två. Kör. Snabb ut nummer 1, Panic Launcher. Utifrån kommer 6 Allison Rich. 7 Oli Follow. Startgalopp för 13 Pamela Ali. Galopp nu också för 5 Donny Ligus. 1 Panic Launcher i ledningen. Har utvändigt om sig 2 Finish Star. Galopp för 2 Finish Star. Då kommer 7 Oli Follow här via tredje spår fram till ledaren nummer 1 Panic Launcher. Rygg på ledaren 8 favorit BT. Tredje par invändigt 9 Guinness Rose. Fjärde par invändigt 12 Livy Edwards när det är passering 500 meter. Halvavspasser. Discard nummer 13 Pamela Ali Kristoffer Eriksson. Halvavspassering på en 15,7. Femma på innerspår. 11 KA och Lila. Som där på sin utsida har 4 Easy Jazz som är 3 i andra spår. 4 utvändigt. 3 Becka toppsektor. 5 i andra spår. 15 Jarl av Solnäs. Sedan har vi som 6 i andra spår. 14 Ojo Homeline. Dags för passering 1000 meter för Panic Launchers del. Avverkar sitt första varv på en 16,7. Allra sist i kön har vi också nummer 10 Daydream Rapida. Så ansluter invändigt som sista häst 5 Donny Ligus. Så stöter 10 Daydream Rapida ut nummer 15 Jarl av Solnäs här inför slutrundan. 15 Jarl av Solnäs. Får dra tåget först i tredje spår med där bakom 10 Daydream Rapida.
Men de har en bra bit fram till ledande nummer 1, Panic Launcher, som ges ut här på den bortre långsidan. Längden för utvändiga nummer 7, Oli Follow. 8, favorit BT i rygg på ledaren. Full fart nu på 15, Jarl av Solnäs ut i tredje spår med sig Daydream Rapida. Med i spåren också Ojo Holand som trea i tredje spår. Ska in här i den sista svängen alltjämt. En pigg nummer 1, Panic Launcher. 500 meter kvar till mållinjen. Får då över sig nummer 15, Jarl av Solnäs. Med som tvåa i tredje spår, nummer 10, Daydream Rapida. Som trea i tredje spår följer Ojo Holand nummer 14. Men när vi har dem här i mitten av den sista svängen så leder alltjämt 1, Panic Launcher. Som alltjämt är löpsugen. Det börjar kanske ta emot lite nu. 8, favorit BT leta fritt också. Full fart i tredje spår på 10, Daydream Rapida. Kommer in på upploppet, 1 Panic Launcher leder, men här kommer Daydream Rapida, där kommer 15 Jarl av Solnäs, 3 hästar så gott som sida vid sida inne på upploppet. Invändigt har vi nummer 1, utvändigt nummer 15, men snabbast det går nummer 10, Daydream Rapida. Långt ut så sputtar också nummer 11 KA och lila hastigt, Krebas vinner 10, Daydream Rapida.